kommer i vår ruta här. Jo visst, det Mumintrollet är. Med sammetsnos och liten svans. Det bästa troll som någonsin fanns. Det är ju Mumin. Det är ju Mumin. I Mumindalens trygga ro. I Muminhus vi ser dem bo. En stor familj där var och en har sammetsnos och korta ben. Så där som Mumin. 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 Pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 pa. Visst finns det liv på Mars. Men hur föreställer ni er att det ser ut? Tror ni att marsmänniskorna ser ut så här? Då har ni alldeles fel. Här har vi i alla fall Sniff, en av Mumintrollets vänner. Tydligen stämde det där ryktet i alla fall. Rykte? Vad talar du om? Jorden hotas av flygande tefat från Mars. Så du menar att det där hemska som flög efter mig kunde ha kommit från Mars? Ja, det verkar så. Men varför flög det just efter mig? Det kan jag tyvärr inte svara på. Men tydligen har de redan hittat hit i Mumindalen. Planeten Mars har en högre utvecklad civilisation än jorden. Marsinvånarna är ett fredsälskande folk och det är högst osannolikt att de skulle vilja anfalla andra planeter. Så står det i den här boken i alla fall. Men den där flygande tefaten försökte alldeles tydligt anfalla mig. Nå, kanske det kom från någon annan planet och inte från Mars. De var väl hungriga? Men polismästaren sa att han hade hört att Mumindalen skulle invaderas av marsmänniskor. Han måste ha missuppfattat lite. Jag skulle gärna se en marsmänniska. Det var en mycket intressant historia det där. Men nu går jag ut i köksträdgården. Mamma, jag kommer med. Titta, vad är det? Ja, inte det där någon grön sak i varje fall. Det är nog ett flygande tefat. Tror du där finns marsmänniskor? Tänk om de är skadade. Vi måste skynda oss. Det där måste vara ingången. Titta på det där. Vad tror du det är? Det ser ut som en radio. Just det. Det är en marsradio. Men var gömmer sig marsmänniskorna då? Hej! Är det någon där? Det är tydligen tomt. Vad kan det där ljudet betyda? Kan inte den här saken flyga numera då? Den måste repareras. Men vem kan laga en sån här? Inte pappa i alla fall.
på det där. Jag tror att hela saken tänker explodera. Jag tror du har rätt. Marsmänniskorna vill inte att någon ska kunna undersöka deras flygande tefat. Så om de går sönder så exploderar de av sig själva. Ganska slukt, va? Säger du det? Oj! Det är bäst att vi springer härifrån. Det här kan bli farligt. Det var nog säkert därför som marsmänniskorna också sprang sin väg. Den här tar vi med oss. Oj, nu exploderar den ojust. Ja, jag tror det. Det är borta! Det bara försvann. Pappa har rätt. Deras civilisation är mer utvecklad än vår. Det enda som bevisar att det var ett flygande tefat här är den där gropen och den här maskinen. Mm. Vad är det för en maskin? Det är svårt att säga. Den har så många knappar så den kan säkert användas till allt möjligt. Vad är det här för en knapp? Pappa, var tog du vägen? Varför frågar du så där? Menar du att du inte ser mig, Mumin? Jag måste faktiskt säga att jag inte heller kan se dig. Va? Är det sant? Vid min svans. Man blir tydligen osynlig om man trycker på den här ena knappen här. Men det är nog trevligare när du är synlig, tycker jag. Ja, visst. Jaha. Om jag skulle försöka med den här knappen nu. Ser ni mig nu då? Nej. Det var underligt. Vill du att jag ska försöka? Ja, gör det. Nu tryckte jag. Nå nu? Den här maskinen är ju farlig. Om man blir osynlig kan man inte göra sig själv synlig igen. De här marsmänniskorna har då underliga saker. Vi måste gömma undan maskinen på ett säkert ställe. Ja, absolut. Mumin! Nej, men varför har du så bråttom? Kom och titta vad vi har hittat. Vad har ni hittat? En liten marsmänniska. Ser den ut ungefär som en manet? Nej, inte alls. Lilla My vaktar den som bäst. Kom fort! Vart är ni på väg, Mumin pappa? Åh, ingenstans. Vänta lite allesammans, jag vill fråga Mumin mamman en sak. Vad är det du vill veta? Jag fick höra att någonting som liknade ett flygande tefat hade ramlat ner i er köksträdgård. Så jag gick dit för att titta, men allt det så var en stor grop. Ser du det? Jag undrar bara om du hade råkat se det. Ja, visst såg jag det, men det försvann genast. Försvann det? Ja, det gjorde det. Du menar alltså att det helt enkelt flög sin väg? Nej, det bara försvann. Mumintrollet såg det också. Det var konstigt. Det kan man säga. Nå, men råkar ni se några marsmänniskor då? Nej. Var snäll och tala sanning. Vad skulle jag ha för orsak att ljuga? Du har rätt. Ursäkta mig. Det här fåniga ryktet om flygande tefat börjar gå mig på nerverna. Kanske vi får gå nu. För all del. Vart är ni på väg förresten? Bara ner till stranden för att plocka snäckor. Hej då, vi ses. Så de ska plocka snäckor och jag måste jaga marsmänniskor. Ah, här är jag! Kom och titta! Är han en marsmänniska? Han ser inte alls ut som i den där boken. Har du pratat med honom? Ja, men vi förstår inte varann. Hör du, kommer du verkligen från Mars? Mm.
Det där ser ju ut att vara ett litet marsbarn. Han är ledsen. Stackaren är säkert hungrig. Vi kan väl ta hem honom? Vi måste se upp för polismästaren. Vi förstår tyvärr inte alls vad du säger, men du måste vara hungrig i alla fall. Ta nu och drick lite mjölk. Han är ju bara ett litet barn och han saknar sin egen planet. Tony, att han kom ensam hit till Mumindalen. Varför kom inte hans mamma och pappa med? Hur ska jag veta det? Men hur som helst har han tydligen en förfärlig hemlängtan. Tänker polismästaren arrestera ett så härligt ett barn också? Troligen, han är mycket pliktmedveten. Men den där lilla marsjungen kan väl inte skada någon? Nå, nej. Hjälp, polismästaren kom. Vi måste gömma den lilla marsmänniskan. Den där eländiga stinken kommer också. Den skurken måste ha skvallrat för polismästaren. Spring och göm dig i köket. Någonting måste vi göra. Han vägrar röra på sig. Jag tror jag har en idé. Vadå? Vi kan använda den här maskinen. Maskinen? Nu får du hålla dig osynlig en stund. Det var visst den här knappen. Hej Mumin pappa. Jag fick höra att det skulle finnas en marsmänniska här. Men vad nu? Vad var det där? Hur ser jag ut så här? Men så du lyser. Alla smådjurs beskyddare, vad har riktigt hänt med mig? Nu ser du ut som en lampa. Ja, det är just vad jag gör. Men hur gick det till? Det ser väldigt stiligt ut. Just det. Ja, och tänk, nu behöver du ingen lampa. Ah, nu blir nog alla skurkar rädda för mig. Jag tror jag ska gå och visa mig för mina konstaplar. Vad de ska beundra dig. Plikten kallar, nu måste gå. Oj, vad jag är vacker jag, har man sett så stilig kar. Jag är vacker, jag är grann Mumindalens kumminsan. Vad gör du, lilla vän? Inte visste jag att den här maskinen var här. Kan du tala vårt språk? Naturligtvis. Jag tryckte bara på språkknappen här. Om ni inte hade gömt den här maskinen så hade jag lärt mig ett språk för länge sedan. Vilken fantastisk maskin. Hej, vart går du nu? Till elektriska farbror. Då sätter han dig i fängelse. Just det. Han kom hit för att arrestera dig, men när han plötsligt förvandlades till en lampa glömde han bort det. Gå inte! Kom tillbaka! Han är så hemtrevligt elektrisk, så där lyser alla hemma hos mig också. Vänta på mig! Vad vill du? Jag vill följa med dig. Varför det? Det ger mig en sån hemkänsla när du lyser sådär. Jaså? Så där ser alla ut hemma hos mig, förstår du? Du ser ju själv ut som en petroleumlampa. Nå, får jag följa med? Lämna mig i fred. Jag har tyvärr inte tid att leka nu. Jag måste få tag i de där marsmänniskorna som flyger omkring. Förmorrat. Stinky berättar ju att en marsmänniska höll sig gömd i Muminhuset. Åh! Polismästaren kommer tillbaka. Marsmänniskan då? Han springer efter. Har polismästaren satt handklovar på honom? Inte så vitt jag kan se. Öppna dörren i lagens namn. Nå, det var värst vad du har blivit formell. Vad vill du den här gången då? Jag fick höra att en marsmänniska gömde sig här i ert hus och jag kom för att se efter. Jag glömde bort det förra gången. Marsmänniska? Hör nu, det blir värst för er själva om jag verkligen hittar en marsmänniska här.
Ja, men snälla polismästaren, inte har vi sett någonting som liknar en marsmänniska? Mumimamman då? Jag har inte sett någonting. Försökte Stinky bara lura mig. Jag är glad att han inte hittar dig. Jag tänker gå med honom. Men förstår du inte att han tänker arrestera dig och sätta dig i fängelse? Men jag tycker om honom. Stopp! Vänta! Vi måste göra polismästaren vanlig igen. Ja, du har rätt. Se till att du trycker på rätt knapp. Jag tror nog att det var den här, vi får se. Nu lyser han inte mera. Nu vill du väl inte följa efter honom? Nej. Kom så går vi hem igen. Mumimamma. Nu springer inte den lilla marsmänniskan efter polismästaren längre. Kom och titta. Kom och titta. Polismästaren har inte ens märkt att han inte lyser mera. Mumimamma. Mumimamma. Var är du? Här, älskling. Var? Var är du? Var gömmer du dig? Här är jag. Oj. Men, vad har riktigt hänt med dig? Säg det. Det var nog den där maskinen igen. Först gör den mig osynlig och sen gör den dig så där liten. Oj nej, jag kan inte hitta mitt förkläde. Kan du vara snäll och ge mig en näsduk från min väska? Det var otroligt vad liten du blev. Men du är ganska söt så där. Kan du inte hållas liten en tid? Absolut inte. Det är alldeles för besvärligt att vara så här liten. Är du snäll och trycker på knappen? Ja. Mumin mamma. Ja, älskling. Maskinen. Den är borta. Ja. Hej, stopp! Stinky, ge tillbaka maskinen! Min tjuv! Vad händer? Var inte orolig, jag ska nog få den tillbaka. Stinky, din skurk! Titta, Stinky! Förmorrat! Mumin, ta fast Stinky! Han knyckte maskinen! Lita på mig, pappa! Hej, Sniff! Ta fast den där tjuven! Va? Nej, Stinky! Sniff, om du låter mig gå så ska jag ge dig en guldpeng. En guldpeng? Jag kan ge dig 5 stycken. Sa du 5? Nej, det går inte. Ge hit maskinen. Ja! Hej, vad hände med maskinen? Var är den där maskinen? Stinky lämnade den kvar på flodens botten. Oj, det var det värsta. Mumimamman. Vad är det med mamma? Utan maskinen kan hon inte bli stor igen. Vad säger du? Nå, det kan inte hjälpas. Kanske jag vänjer mig vid att vara så här liten. Var inte orolig. Vi ska ta hand om dig. Fast jag är så här liten kan jag nog ta hand om mig själv och er också. Fast jag måste nog säga att det känns ganska fånigt det här. Hurra! Mamma och pappa kommer för att hämta mig. Hallå! Hallå! Blue.
flygande tefat. Min mamma och pappa vill tacka er. De var visst lite arga på dig. Det var för att jag flög iväg utan lov. Kan du be dina föräldrar göra mumimamman lika stor som vanligt igen? Ja, så gärna. Nu, måste man leva nu. Värst var du tung, mumimamma. Stopp, stopp. Nu gjorde ni henne alldeles för stor. It kan ni ha en fru som är större än jag? Jag är förfärligt ledsen, men kan ni försöka en gång till? Gör henne ungefär lika stor som jag. Ja. Vad säger ni nu? Marsmänniskorna var visst helt annorlunda än ni trodde. Vem svänger på svansen i barfota dansen? Jo, Mumin! Vem skojar och skrattar med små hatt i fnattar? Jo, Mumin! Och mamman och pappan och morran och myn, de ger oss en saga som alltid är ny. Med Mumin, med Mumin. Men sagor är korta och snart är han borta, vår Mumin. Och alla vi känner, de där som är vänner. Med Mumin, de säger adjö, vi vill se den igen. Vi vill inte mista en endaste vän. Vår Mumin, vår Mumin, vår Mumin.